Välkommen tillbaka till nu på kanalen. Och som ni har sett på titeln så har jag max level på Drift. Om vi går in på challenges så har jag ingenting kvar här. Det är bara för att jag är klar med Drift max level, eller level hur man ska säga. Man ska alltså ha 200 000 XP för att få all utrustning på Drift och så vidare. Men vi måste kolla hur ser det ut. Så vi går in på Drift. Där är vi han, boom. Och sen edit style, så har vi allting upplåst. Ni ser inte det för det är bakom min skärm just nu, men ni vet alla exakt hur det är. Han börjar så där som fas 1. Sen nummer 2, 3, 4, 5 och 6. Jag vet inte hur mycket jag kommer använda det här. Det är bara nice skin helt enkelt. Så jag är galet taggad på Ragnarök och använda honom. Och se hans maxlever och sånt, hur nice det är. Liksom, vilket galet nice. Så jag körde faktiskt en match med just Driften och så vidare. Det är ganska bra. Det är en skåd med Suno och Kakan. Det är en väldigt rolig match. Ni måste verkligen kolla på den. Det kommer bli galet, galet nice. Och stort tack för all support på kanalen på sistone. Vi har nästan 40 000 subs, vilket är helt insane. Och det är galet nice att många kollar på mina streams och så vidare. Så jag är galet, galet tacksam. Så yes, njut av ett av mina första games med Drift i max level. Så hörs vi i nästa video. Ha det bra! Jag fick en kommentar nyss där det stod att du är bättre än Ninja. Då måste vi stämma. Det måste ju vara så alltså. Ja, ja. Ska vi köra plässet? Jag tänkte precis det. Vi älskar den här låten. Jaha, ja. Nu ska vi spela lite Fortknife. Ja, Fortknife. Fortknife. Let's go. Fortnite har fyllt ett år väldigt länge. Det är nog någon som är mest girig över att folk säger grattis till dem. Sapp! Det är en dag och inte två veckor, okej? Okay? Och sen är det de som får massa presenter. Nej, det är inte det. Vi som får det, för vi får massa skins. Vi får skins! Gratis. Oh my god, vi får backbeat gratis. En liten tårta för att, vi ska säga grattis till dem. En liten tårta. Jag kör blå längst bort. Jag kör brick. Brick and brick. Ja, det där får du aldrig mer säga om Cocktail Cake. Cocktail Cake. Jag kör Shit House. Nej, jag älskar Shit House. Jag kör You might be här. Alone. Jag kör det här huset. Bra. Det är ingen annan här, så kör vart nej, du vill. Exakt. Det var därför jag var förvånad. Du bara, ja, jag kör Shit House. Åh, så får man en autosniper. Jag älskar autosniper. Älskar semi-auto. Nej, den är ingen bra. Jag fick en blå burre. Älskar skopad AR. Oh. Ja, det vet vi. 17. Åh, en skarre. Älskar skarre. Det är många som säger att det här powercord är ganska rare. Det har bara varit i shoppen en gång. Stämmer. Ja, faktiskt. Samma sak med den gitarr... Men det är ju det. Ja, men dansen. Jag har rockat, ja. Den har ju jag. Rockat och powercord. Jag har båda två. Jag springer över och så springer jag mot källarhuset. Ja, jag kör Shit House. Så jag klarar kanske trä. Om någon vill spela med någon så finns det en. Jag tar den för jag har ingen. Ta trähuset du Kakis. Jonk, det ligger en blå burst här i Shit House. Ja, jag tar hellre en blå AR som Kakan. Ja, jag gav bättre present. Men det var ju Fortnite som skulle ha present. Är du en mullvåd? Ja. Shit House var inte så dåligt. Det var inte shit alltså. Det var därför jag ville landa det. Mm, det där. Ja, det är hemlig information. Oj, ah, det tror jag inte. Undercover. Jag har hackat. Hackat Shit House. Jag har Wallhax. Är det någon som har minus resten? För jag går runt på en stor. No. Jag har också en stor. I don't got no. Ja, nu är två biggies. Biggie. Oj, jag fick en shoot. Nämen. Åh, en slurpjus. Ja, jag fick minus nu. Nej, åh, jag råkar kasta en granat. Ställ vi dricka min shit. Åh, fy fan. Jag fick en chuggy. Ja, du med. Men vad gör jag? Varför drack jag mina minus? Varför drog jag inte bara chuggen och spara minus? Ja, det där är det värsta jag gjort i hela mitt liv. Jag tänkte inte ens på att jag hade en chugg. Ge mig en big nu så jag slipper må dåligt. Åh, en slurp. Ja, då slipper jag må dåligt. Bam. Åh, två slurps på mig. Sapp. En big. Give me that big. Biggie. Oh boy. Can't you see? Oh boy. Det finns ju tarta också. Tarta. I have taken out the machine. Jo, exakt.
livet. Om någon vill ha en Sandys pistol som är så jävla blå. Blå Wending, man kan få en rocket launcher för 300 sten nu. Oh, det är en trästen. En big shield i garaget i moderna om man vill ha. Är det värt att skaffa en rocket eller en blå shotgun? I don't know. Är det blå pump eller vad är det? Nej, är du tack? Ja, jag vet inte. Jag tycker dom då. Någon som håller medkit förresten? Jag. Det finns i moderna. Ett medkit och en big. En big. Jag kan. Okej, jag carryar en mini. Det känns ju värt. Jag har två slurpjus som jag inte vill ta bort. Det finns inte sten någonstans, känns det som. Sadus tank. Tog du medkit i kakan? Nej, det ligger på... Det ligger där inne, jag kommer inte ihåg vart. Då kan väl någon ta en biggie och sen någon stackar med. Ja. Jag kan ta en biggie. Kan du droppa your... Jag kan ta allting. Ja. Jag har en biggie redan. Får du ta medkitsen också? Ja, okej. Okay. Om du kunde det. Ja. Vart ska vi då? Jag kan bära allt min lilla ryggsäck. Jag har en 20-jugg och sen har jag en AR och en pump. Oh. Men så behövs inte, sant? Jag har en skarre och en sub och en furbot. Oj. Kakan, kommer ihåg det här game där du och jag gick rampage med thermal alltså. Sinnes. Ja, det var faktiskt sjukt alltså. Det var gamla goda. Den är bra ibland alltså, men är riktigt jävla ok ibland. Här har det hänt grejor. Ja. Här har det varit batalj. Batalj. Slaget vid Lutlek. 1723. Där är en lila vändning. Oh, vad kan det vara en lila vändning då? Jag tror det kommer vara en skopad AR. Det verkar en slurp. Nej. Och jag ser folk duos. I vattenfallet. Ja, launchpad. Ja. Var det folk, Kakan? Launchpad för 500, 400 trä. Ska jag köra? Jag har 700. Här var till slurp. Eller vid tårta. Han är skadad. Han är nästan död. Okej, du löser det där, Kakan. Nej, han hoppar ner. Han har typ ett skott från honom. Ja. Kan det gå? Jag kan köpa den sen. Jag har 800 trä. Finns det ingen sån här ring här? Nej. Nej, jag hade en kund var jag var för. Ah, okej. Okay. Okej. Okay. Så. Där är några rackar också. Åh, oh, det där HVC. Åh, oh, vad fint. Hur många var de, Kakan? Nu vet jag inte. Nu är det några andra rackar. Jag såg bara två. Men de sköt mot han jag sköt mot. Så jag måste stoppa dem. Nu kommer den tillbaka. Vart är de alltså? Långt andra bort. Sidan. Andra sidan. I tårtan va? Nej, han prickar mig, din stjärt alltså. Han fick mig. Kolla om det är sista campingplats. Ah, wow! Fick han som var i den där one by one? Han hoppade ur. Hoggers! Han dog. Boys! Could we get some poggers for my main man Cactufee? Take the Kalken. Yes, please. Oh, I got some. Jag gillar Thermal ändå. Man kan bara sitta och kampa jättelångt. Jag tog alla andra där. Det är ju typ lika mycket damage som en semi-auto ändå. Ja, gud, ja. The worst bloody weapon on the game, lads. Jag har zonen igen. Ja, jag vet. Det var folk som hoppade ner. Folk bygger vid stora bricks, typ. Behöver du skott eller hör du skott? Jag hör skott. Ja, i det nya huset. I tilten. Vid lastpallarna. Ska vi... Ja, i där. Ska vi gå på kullen kanske till höger? I don't see anyone. Det ser ut som om någon blev nedskjuten, du. Jag tänkte jag kan blow the shit. På sniperkullen. Det brinner ju där borta. Vad är det? Är det ju folk här närmast vid det här lilla huset också? Southwest vid stora berget. Eller vid trädet. Vad är det för grej? Du ska åka igenom ringarna.
Aha. Är vi broken här också? Vi broken west. Hörrni, nu kan vi bli klända så in i bomben. Han är nere vid trädgården ett av dem. Vi broken, är det någon? Ska vi gå till broken istället då? Han verkar vara själv. Sniperkulla. Det är folk uppe på sniperkulla. In i broken, en loner. Ja, det är jag. Nej, var den där miss? Lasered. Nej, de andra kommer upp bakom. Från fotbollsplanen. Finish honom. Han har ingen shield. Han har ingen shield. Kobe. Han är jättelåg, han är hur låg som helst. Nej. Alltså, vi nog. Eller han har ingen shield eller vad? Han borde vara hur låg. Ja då. Fint. Finns en heavy här om någon vill ha. Jag kan ta den. Knocka en uppe på sniperberget. Snyggt. Snyggt. Jag dödade han, eller han dog. Nice. Det var en annan som finishade. Det borde ju vara mer upp från hans lag där, kan man ju typ. Här, nu eller? Ja, det känns han, på dillen, han dog direkt. Men det var ju minst två skåds här i varje fall, i tilten. Det är folk uppe på sniper, Kulle. Mm. De lär ju flytta på sig. Ser du dem, om de är där inne, Kaga? Nej, ser jag inte nu längre. Folk har byggt bas uppe på berget 15:30. Nu är någon bygger vid Z-husen. Ska jag komma upp igen, eller? En ja, där han springer bakom klocktornet typ, vid sniperkullen. Men sen var det en som byggde i tilter också typ. Japp. Ja, jag ser dem, de är fortfarande kvar vid sniperkullen. Jag tänker, de måste ju röra sig inåt för stormen är på väg. Hej, hej, basketplan. Någonstans, därifrån sköt de mot mig. Ser jag inte vart, det var sniperskott nära mig, det kan vara vid L-husen också. Han droppar ner nu till Z-husen eller vad man ska säga. Ja. Ser ingen vid basketplanen. Nej, det var någonstans därifrån. Sniper mot nyllet. Rätt i nyllet. Ja, jag ser dem. De är vid typ nya huset. De skjuter shotgun. De har säkert fighter inne. Det är, ja. Ja, de är vid nya huset. Ja, där. Ej, jag ser en kille här. Vid basketplanen, vid basketplanen. Två stycken. De är close, han är... Skada en, han har ingen shield kvar. 14 HP har han. En annan är jättelåg också. Han blir pushade bakom. Akta, det kommer nades, grabbar. Snyggt, bakan. Det är mer folk kvar inne vid pallarna. Ja. De tankar stormen. Ska vi inte möta dem här vid stormkanten då? En borta vid L-huset också. Jag träffar en. Ah, nu kan de chilla där inne. Fastnade på polisbilen, ett skämt. Jag tror inte han hade någon shield han jag träffade. Så sprang in bakom. Jag har en launch pad om vi känner att vi vill pusha dem så kan vi sticka sen. De här borde ju vara close. Har du mycket AR-skott, Simo? Ja, jag har 700. Kan jag få? Kan jag absolut. Nej, nu fight vart vi L. Jag gruppar det här huset. Jag droppar de här. Let's push. Ja, det är längre bort alltså. Och så möjde precis på kanten där ju. Det var ju någon som sprang in här bakom och han bara... Ja, jag vet inte var. Är någon där, Jonke? Nej, det är inte jag som skjuter. Nej, det var en camp. Jo, han är. Min nade. Akta, ovanför. Han ramlar ner. Här är vi med. Trappen, nej! Ja, va? Så, fick han få den. Hur fan dog han inte av min? Ja, helt sinnes. Kakan, ta den här, bakom dig. Slurpen alltså. Stormen. Ja, det rör sig inte riktigt än. Det är fortfarande folk här. Han dodgade ju trappen, ser du? Nej, han tog skada. Jag hörde att han gjorde skada. Han det? Ja.
De här är framme, boys. Jag går in på andra sidan. De är ju vara där borta vid trädet, typ. Andra sidan, nej, där nere. Vart? Där, de är close, man. Är du längre ner? En är långt höger. Vad? Jag kan hoppa igenom en ramp. Jag åkte ner i huset. En pushar. Eller? Nej, det är... smacka ner mig. Hej, jag knockar. Bra, Jonk. Ska vi pusha lite? De har gått ner. De restar nu säkert. Här bak är de. Knockar igen. Bakom oss. Knocka en till. Vart? Jag blev skjuten bort från även. Jag körde clean up. Det är ingen trap. Jag blev skjuten från 345. Nej, jag tror inte det är någon mer nu. Jag springer upp på kullen här. Några har byggt ett högt torn långt bort. All right, jag tog upp hans RPG. Hej, bakom. Och där. Han är död. Snyggt. Gotcha squad. Just, jag såg någon kula gick förfris bredvid kakan så här. Han dog på dirren. Ja, oh, nice. Det är folk som vill loot like vid piren typ. Ja, oh, där de har fight borta. Det är fight där. Ska vi launchpadda mot dem? Det är bara fem pers kvar plus oss. Ja, vi drar väl dit, vi ska ändå dit åt sidan. Åh, oh, jag de trodde skjuter. Du fick knocken. Jag skjuter nöjd launch. Det är någon rätt ner här. Nej, jag tror de missar skotten bara. Kom igen, boys. Där, de bygger rakt fram verkligen. Får fan ingen vinkel på han. Det kan vara en squad till. Byggt in sig, tror jag. Bra ordnings, boys. En är höger. En av dem pikar nu. Bra, ja. Ja, de sitter och healar. De sitter där bakom och healar. Bra. Han dog direkt. En till. Eller han blev knockad, sen fick han. Det är en till. Han droppar ner bakom där, tror jag. Jo, jag fick min kill just nu. Hej, han är här vid mig. Bra, John. Nej, vänta, vad fick jag? Jag finner sen. Vad var det? En kvar. All right, nice. Jag har inga traps, tyvärr. Inte jag heller. Dags för trickshot! Jag tog upp två. Ni som sköt, eller? Det var jag som sköt buske bara. We're here, bro. Eller ska vi vänta tills inte någon cirka kvar alls? Försöka. Kan vi väl göra. Han är ju säkert. Han sitter säkert i något hus eller något. Kan man komma mitt eller något? Jag skjuter trä bara. Nytt skjuter RPG. Nej, det är jag. Exakt. Sen in i ett hus. Han är förmodligen, eller typ där längs kanten. Här vid mig, Okej. Okay. Hur verkar han vara? Verkar han vara okej, eller? Jag vet inte. Här, jag trappar in honom här. Här vid mig, Jag kommer trap. Jag har ingen trap. Jag har trap. Vart är du? Här, han är under oss! Han är inne här. Han är här under! Nej, han slår! Nej! Nej! Sätt ut den här då. Kom igen, Kakan! Han kom ju ut nu. Nej! Fan, gjorde du den. Men han gör ju inget, han vet att han är slaktisch.
Här i vattnet. Jag har inga traps nu. Vänta, åh, 360! Han springer med pickaxe. Jag har ingen trickshot, han är låg nu i alla fall, han har ingen shield eller någonting. Nej! Han är väl, han har ju gett upp den här frysen. Nej! Jag har inget trickshot-vapen. Jo, vänta, bara... vi bounce-pädrar han ut från i stormen. Vad gör han? Han kommer ju springa ut i stormen. Ja, det får han göra det. No scope! Nej. Tänk om vi alla ställer oss på plattan och sen så tar han... Vi dansar lite med han. Nej, han springer till zonen, så var det. Men låt så han inte kan gå ut. Nej! Jag förstår. Vad händer? Vi kör pickaxe battle. Pickaxe battle. Hey! Let's go. Jävlar. Synd om han, stackaren.